Nu är den äntligen här, Fantex Enzo Evolve X. Det här monsterchassit som Daniel fick ta en liten snabb kik på när han var på Computex i juni. Det här är ju det är ett riktigt monster som har lite extra allt. Men för att göra en rättvisa har jag faktiskt tänkt att bygga ett system i den innan vi tar och kika på den. Så vänta en sekund bara. Ja, då är vi tillbaka och jag har byggt ett system i denna. Jag måste bara säga att det är det slarviga systemet jag någonsin byggt och det har jag gjort för att göra en poäng av det. Det är nämligen väldigt, väldigt lätt att gömma kablar i den här, vilket vi kommer till sen. Men innan vi kommer till det så tänkte vi ta en liten genomgång av hela chassit. Börjar vi med att sammanfatta vad chassit är, så är det ett väl tilltaget EATX-chassi som har plats för ATX eller EATX, som har dubbla härdade glassidor med gångjärn. Den är byggt i stål och aluminium och är ett riktigt premiumchassi. Vi har bland annat inbyggd adresserbar RGB eller digital om man så vill. Och så har vi några sköna nya funktioner som vi kommer komma till. Börjar vi med fronten så ser vi då att vi har indirekt RGB-ljus. Det är alltså RGB på själva fronten som lyser in mot kanterna här. Hela fronten går att plocka loss ganska enkelt. Det är bara att rycka loss den som sådant, lyfta upp den och så kan vi kika på insidan här. Här ser vi då att vi har 2 stycken RGB-strimmer och så kopplas den här till chassit med de här, helt trådlöst alltså. Lyfter vi bort den igen. Ser vi här att vi har fläktfiltret lättillgängligt, så det är bara att lyfta av när man behöver damma av. Sätta på igen magnetiskt. Och så har vi 2 stycken inkluderade 140 mm fläktar. Och för dig som vill tömma din vattenkylning så kan vi glatt meddela att det finns ett litet hål här i fronten som utnyttjar gravitationen. Hoppar vi upp till IO-panelen så ser vi att vi har dubbla USB 3.0, en USB-C. Vi har 2 stycken 3,5 för mikrofon och för hörlurar. Så har vi 2 stycken knappar här och de är för ljuset. Om vi ska se om man ser i kanten här så ska vi nog, den byter olika färger här och så byter den mellan olika modes. Vi ser om vi kan få lite regnbågseffekt, rent ljus och så den här digitala då som ni ser att det blir skiftande färger. Så det går att ställa in då exakt vilka färger som ska vara på vilken LED. Sedan när du inte vill använda den så är det bara att dra ner och fälla ner locket. Hoppar vi upp på ovansidan så ser vi att toppen har fått större utblås här jämfört med äldre Evolve-modeller. Hela toppen går att lyfta loss, det är bara att lossa på ett par skruvar här bak och så är det bara att rycka loss den som sådant. Inget konstigt på denna. Här kommer vi åt våran övre monteringsbracket. Kan ta och lyfta loss den också, bara visa. Så det går alltså att sätta på upp till 360 mm radiator här, upp till 65 mm tjocka. Vi har även förberett för påfyllning här och så får vi med ett smart litet tillbehör. I och med att inte alla täcker hela ytan här med utblås så kan det bli en luftficka om man har till exempel en 240. Därför har Fantex nu inkluderat ett litet magnetiskt skydd här som gör att man stoppar luften där så att det går ut genom fläktarna istället. Väldigt bara enkel och fiffig lösning som är väl välkommet. Och hoppar vi in till insidan av datorn så kan vi börja med att säga att de här glasdörrarna alltså då det är gångjärn på som jag sagt tidigare. Det är oerhört smidigt att bara kunna slänga upp dörren för att komma åt hela insidan. Det gäller ju då på båda sidor av chassit. Dörren känns rejäl och har en gummilist som förseglar hela datorn när man stänger den. Den har en ganska skönt lite bilaktig omf när man stänger den. Så stor tumme upp på det. Samtidigt som det är extremt smidigt att bara kunna fläcka upp den. Och under montering så kan du även lyfta av hela dörren. Som ni ser så har vi ett väldigt enkelt system inkopplat. Vi kör egentligen vår testbänk tillsammans med vår studiodators GTX 1080 från MSI. Så har vi satt på lite förlängningskablar här från Fantex själva faktiskt, de här, till CPU 24-pin och GPUn. Och det här är ju alltså ett EATX-chassi, ATX eller EATX, som har plats för ett MITX här uppe. Det är lite udda, man kan köpa till ett tillbehör och sätta ett system upp och ner här, men vi fokuserar bara på ett system här. Som ni ser så har vi gott om utrymme, vi har upp till 190 mm CPU, 140 mm radiator där bak, 420 här som kan vara upp till 95 mm tjocka, så det är rejäla pjäser. Plus hela raddan här uppe då.
Vi har många fiffiga små lösningar för kabeldragning. Som ni ser här så finns det en egen litet fack bara för PCIe. Så här då drar man igenom kablarna så kan man fästa fast den med den här lilla plastbiten. Samma hela system här. Att vi då kan förskjuta de här små konsolerna för att fästa kablarna som vi har gjort här då. Så man tar bara ut det man behöver och sen så fäster man dem. Alla de här går att ta bort om man istället vill sätta dit en hårddisk eller till exempel en reservoar. Så det är valfri grej, men de här sitter på som standard. Och för dig som vill ha ett riktigt clean system så är det här ett väldigt smidigt system. Som vi pratade om tidigare så har vi då adresserbar RGB, så det sitter ett gäng olika små LED:er här. Jag kan visa lite snabbt. Och som ni ser här då så kan vi ha olika färger som löper, och det här går ju att ställa in helt själv om du till exempel har ett moderkort med säg MC Rainbow eller någon av de andra som har stöd för digital RGB. Shrouden är även utskuren här för nätaggregatet, och så har vi något speciellt här. Det är nämligen så att vi kan vertikalmontera grafikkort upp till 3 slott, vilket är väldigt spännande. Så att man kan få de absolut fetaste modellerna vertikalmonterade. Det ingår en sån här konsol för att sätta dem här, men själva kabeln sen får man köpa till separat. Det ingår som sagt 3 stycken 140 mm fläktar, en i baken och 2 i fronten. De 2 i fronten som har vi pimpat lite. Vi har satt på Phanteks egna Halos och Halos Lux. Sen ger det riktigt skönt sken in i själva fläkten. Ser riktigt bra ut när det är mörkt. Och nu finns de ju även med digital RGB för dig som vill detaljstyra allt. Kikar vi på baksidan så ser vi ju att vi även har utblås här uppe på toppen. Den här lilla grejen, det är alltså där man kan sätta ett MITX-chassi. Då så hade den IO-porten suttit här. Tal om IO så har vi ingen IO-plåt. Don't hate us. Brukar inte ha den på testbänken. Sen så ser vi då att vi kan flytta på hela 140 mm fläkten. Det är alltså om man till exempel har en radiator och vill skapa lite utrymme om man har någon annan komponent som man håller på att krocka med, så går det att flytta på ner. Annars är det som vanligt en ATX 7 expansionsplatser plus de här 3 då som vi har. Så det är bara att skruva loss de här och sätta i en vertikal lösning. Här har vi 2 stycken skruvar som är lite udda placerade. Det är nämligen så att det ingår en klämma för grafikkorten. Jag kan visa den sen när vi kommer in på baksidan. Men den är alltså gjord för att stävja upp hur grafikkortet fästs så att man inte får lika mycket säg. På de största grafikkorten så kan de ju luta lite, så då hjälper de här till att fästa upp för att liksom putta upp den igen. Här har vi ett funktionellt hål och så har vi även vår ATX bracket här. Fäster alltså vårt ATX-nätaggregat på denna och för in den i ett stycke. Sist men inte minst så har vi även ett dedikerat fläktfilter för nätaggregatet om man vill ha den i en helt egen loop. Ja, hoppar vi till baksidan av moderkortsplåten så ser ni ju det jag sa tidigare. Det här är ju min absolut sämsta kabeldragning någonsin. Ironiskt nog stämmer det. Det är nämligen så att jag i princip bara tryckt ner alla kablar och gömt dem under till. Här har vi min lilla härva. Så här har jag bara tryckt in varenda kabel, och då, det är som sagt med förlängningskablar så det är extra mycket kablar här. Och det är det jag verkligen tycker om med det här chassit, är att man då har de här flärparna. De är i metall, rejält byggda, som då håller inne alla kablar och döljer dem. Som ni ser har vi ju extremt mycket plats för kabeldragning här också, med väldigt många förberedda kardborreband. Men det fiffiga slutar inte där. Det går nämligen att montera SSD på alla de här platserna. Som vi ser här så är det små gummipluppar. Så tar man ur dem så är det bara att koppla på en 2,5 tums SSD istället. Så drar man kablarna här då. Sammanlagt kan vi alltså ha 6 stycken 2,5 tums SSD på de här dörrarna. Men vill vi ha ytterligare så går det att köpa till bracket och sätta ytterligare 3 här. Och sedan så kan vi även sätta in upp till 10 stycken 3,5. Innan vi pratar om hårddiskvaggarna vill jag bara visa det här. Vi får med en fiskeask för våra skruvar. Tumme upp på det, Phantex, det tycker jag verkligen om. Så jag någonstans har mina flugor sen. Och över till själva hårddiskvaggarna så måste jag till att börja med säga att de känns lite för högkvalitativa för hårddiskvaggar. Det är rejält byggda som ni ser. De har även en isolering här, vibrationsdämpande, och väldigt smart uppbyggda. Du kan antingen sätta en 3,5 eller en 2,5 på, och det går att stacka dem. De här placerar ju alltid här på andra sidan då. Det finns små krokar här som man hänger då, fast från andra sidan hänger ner dem.
Och så finns det även utskuret här för kablarna så att du kan montera dem med kablarna mot baksidan så att du på framsidan eller genom fönstret då inte ser några kablar. Väldigt smart lösning. Så går det som sagt även att stacka dem på varandra. Och då är det bara att möta de här piggarna och dra ihop dem. Så hör ni att de klickar ihop. Och sen när man ska öppna dem så finns det en spärr här. Och ska du montera dem i botten så är det precis så här du monterar dem också fast nere i botten då. Att du bara för ner dem och så trycker du in dem och så klickar de fast. Väldigt smidig lösning som ger oss tillgång till upp till 10 stycken 3,5 eller 2,5 extra utöver de här upp till 9 SSD-erna. Värt att notera, om man använder de här begränsar man ju tjockleken på radiatorn. Så det är värt att tänka på när du planerar ditt bygge. Och de här 3,5 sätter vi här nere. Ni ser det finns gott om rum här. Om man sen drar sina kablar korrekt. Som sagt gjorde jag det här med flit bara för jag ville påpeka hur extremt enkelt det är att få till en oerhört snygg dator utan några som helst ansträngningar. Så inne här kan vi sätta upp till 4 stycken hårddiskbaggar. Det finns 3 olika placeringar beroende på om du vill ha till exempel ett längre nätaggregat. Som man kan ha mellan 190 och 250 mm långa nätaggregat, vilket är rejält. Men vill du till exempel ha en tjock radiator som går ner hela vägen till botten så kan du välja att sätta hårddiskbaggarna i mitten istället och ha 2 stycken där och fortfarande ha bra med utrymme för nätaggregatet. Så väldigt gott om möjligheter här. Och även om jag har gjort mig till här så tycker jag det här är nog den bästa lösningen för kabeldragning jag varit med om. De här plattorna jag pratade om tidigare, de fäster man här. Så det är bara att skruva loss dem här då och skjuter man dem åt sidan. Till exempel om du vill öppna upp för att ha fler eller större kablar. Och sen när man ska låsa till dem så drar du längst till höger och så bara skruvar åt dem. Och som sagt, plockar du loss dem så kan du fästa hårddiskbaggarna på andra sidan. Upp till 6 stycken. Chassit har både utrymme för gott om fläktar och så har vi även en fläktkontroller som gör att vi kan styra dem. Vi har 3 stycken 3-pinnare förinstallerade till de här 140 mm. Så har vi även 5 stycken lediga 4-pinnare. Och hela den här så kan du dra till moderkortet sen. Det är en universell så att du kan PWM-styra från moderkortet. Då får du alltså en signal från moderkortet som säger till vad du ska ha för fläkthastighet. Och så omvandlar den här fläktkontrollen det och säger till de andra exakt vilken fläkthastighet du ska ha. Så det är väldigt lätt att få ner ljudnivån eller öka luftflödet beroende på vad du är ute efter. Den här anti-sag-adaptern som den faktiskt kallas, som vi pratade om tidigare, sitter här. Och som ni ser så sitter ju grafikkortets PCIe, sticker ut här lite. Så själva tanken med den här då, det är att man för ner, trycker till och så skruvar man åt den. Och då fäster man alltså grafikkortet, skapar en spänning där som gör att den styvar till sig och förhoppningsvis håller sig lite bättre istället för att sjunka ihop. Så det var en genomgång av Phanteks Enzo Evolve X och ja, det är ett galet imponerande chassi i mitt tycke. De har verkligen gjort skäl för att kalla det premiumchassi där både material och funktionalitet verkligen är top notch. Många nya spännande funktioner och i mitt tycke i alla fall väldigt snygg RGB-lösning. Och en sån här kan man ju bygga en väldigt avskalad dator där fokus ligger på att det inte ska synas någon kabel. Eller så kan du bygga ett riktigt monster med dubbla system, extra radiatorer och extra allt. Och det jag vill veta nu är, vad hade du byggt i det här chassit? Hade du stoppat in en i3 och ett 1050 eller hade du siktat på någonting fläskigare? Berätta vad för drömscenario du hade haft i det här chassit så ska vi ta och gotta oss i era förslag. Och just det, inte glömma, den finns i 3 färger. Här har vi ju den mörka av dem. Det finns även 2 lite mer silveraktiga. Ni hittar de chassina i beskrivningen nedan. Men nu är det dags för mig att ta isär den här. Det känns lite tragiskt. Så ses vi i nästa video när vi har något nytt spännande att kika på. Jag är Johan på Inet, vi ses då.